sprallig, entusiastisk. Ibland kanske lite för överambitiös och vill lägga mig i ganska mycket och vara med på allting och så. Du vet, hur ska man förklara sig själv när folk har sådana uppfattningar? Samtidigt så tror jag att det är mycket folk som också har någorlunda uppfattning och ändå ser igenom lite grann den jag är. Åh, kolla här, vad underbart! You